inleddes World Trotting Conference i Berlin. Travronden är på plats här under tisdagen för att bevaka lite särskilda hästvälfärdsfrågor som kommer att diskuteras. Mer om det senare. We wouldn't really have a lot of ability to prosecute or to get, you know, a result in terms of saying to that trainer. Ulf, vad har vi gjort här idag under World Trotting Conference? Idag har vi pratat om social license, vi har pratat om hästvälfärdsfrågor, vikten av att sporten behöver förändras för att vara en sport som ska få en långsiktighet så att vi hanterar hästar, hästvälfärd och alla sådana här saker på ett väldigt bra sätt. Så att det var en otroligt intressant diskussion idag. Ja men precis, vad tar du med dig in i fortsättningen? Jag tar med mig mycket av det här, inte minst ordet change och behovet av att förändra. Vi måste ta tag i det här själva. Jag brukar säga, vi sitter ännu i förarsätet, vi gör inte det så länge till. Snart sitter vi i baksätet och det är andra som bestämmer för oss. Nu har vi möjlighet att påverka sporten själv.